Yes, då tar vi och pratar lite grann om teorin om sociala band. En så kallad kontrollteori alltså. Det är en teori som är utvecklad av Travis Hershey. Det är en 1900-talsteori. Och den tar sin utgångspunkt någonstans i frågan varför begår inte alla människor brott? Varför följer de flesta lagen? Och ja, det kan ju såklart finnas jättemånga orsaker till det, menar säkert Hershey också. Men det som han lyfter fram i alla fall, det är att det är för att de flesta människor har utvecklat sociala band till samhället, till normkulturen, till lagen, om man så vill faktiskt. På olika sätt så har vi alltså upparbetat sociala relationer som gör att vi inte vill begå brott. Att det är någonting som säger oss att det där med att begå brott, det är faktiskt fel. Hershey pratar om fyra typer av sociala band. Den första delen kallar han för anknytning och handlar om den typ av sociala band som vi har till viktiga personer i vårt liv. Till exempel då föräldrar, syskon, vänner. Alla som har någon form av förväntning på oss att vi ska vara laglydiga och sköta oss. Alla människor som, inte alla människor som har förväntningar på oss, men alla människor som vi anser att vi har en god relation till. Som vi helt enkelt inte vill göra besvikna. Jag anser mig själv ha goda sociala band med mina föräldrar till exempel. Jag är 37 när jag spelar in det här. Och då kan man ju tänka att är man 37 kanske man inte ska lyssna så mycket på sina föräldrar. Man kanske inte ska styra så mycket av sina föräldrar. Nej, jag styrs nog inte av mina föräldrar. Men det är klart att mina föräldrar som liksom nära anhöriga till mig. Som personer som betyder oerhört mycket för mig. Det är klart att de har betydelse för hur jag agerar trots att jag är vuxen. Betydelsen kanske är än större när man är barn. Men den är ju absolut inte obefintlig om man har en god relation till sina föräldrar. Även när man själv har blivit vuxen. Jag vill ju inte av flera anledningar begå brott såklart. Men jag skulle väl säga att en av de anledningar till att jag vill sköta mig och liksom bete mig på ett bra sätt, det är väl för att jag inte vill göra mina föräldrar besvikna. I alla fall indirekt. Sen har jag utvecklat massa andra brottsavhållande drivkrafter också, men en av dem är väl såklart det. Jag har vänner som förväntar sig att jag inte beter mig illa, begår brott. Det är klart att det hade varit märkligt i min vänskapskrets som jag helt plötsligt spårade ur och blev gängkriminell. Det skulle inte uppskattas. Jag har en fru, jag har barn. Supercentrala såklart i mina så kallade anknytningssociala band. Så alla människor som på något sätt har förväntningar på mig om att jag ska vara på ett visst sätt. Så länge de är brottsavhållande, de här krafterna. För man kan ju faktiskt vända på det här också och säga att om du har sociala band, goda sociala band i form av anknytning till någon som har prokriminella värderingar. Alltså kriminella värderingar, värderingar som lyfter fram brottslighet som något positivt. Då blir ju snarare det sociala bandet en belastning för dig. Men Hershey menar ju, när man pratar om det här som en kontrollteori för att motverka brottslighet, då är det den typen av antikriminella värderingar hos människor som man har en anknytning till som har då den positiva brottsavhållande effekten. Nästa så kallade sociala band, typ av socialt band kallas åtagande. Och ett åtagande är någonting som du har till skola, jobb eller vad det än kan vara där du har en förväntning på dig att du ska vara på ett visst sätt för att annars så bryter du någon form av förtroende. Det skulle man kunna säga.
det sociala bandet jag har till min arbetsgivare får ju ändå anses vara, tycker jag då, en ganska effektiv brottsavhållande kraft på mig. Jag vet ju att Växjö kommun som jag är anställd av förväntar sig att jag ska bete mig bra även utanför arbetstid. Och det skulle vara jobbigt för mig att gå till jobbet och prata med min chef om hon har fått reda på att jag har sysslat med kriminalitet lite vid sidan av sådär, såklart. Och den situationen vill jag inte försätta mig. För att jag har ett åtagande som jag har en positiv relation till på något sätt. Jobbet är för mig en drivkraft att sköta mig. Återigen så kan vi ju se då ett åtagande. Ja, men förvisso har du ett åtagande. Men du skiter blanka fasen i ditt jobb. Du bryr dig inte. Då kanske inte det där är en så stark brottsavhållande effekt. Det kanske inte har en så stark brottsavhållande effekt på det. Utan när man pratar om åtagande som en brottsavhållande socialt band, så ska det vara den typen av relation du ska ha till ditt arbete som gör att du faktiskt inte vill begå brott. Man kan också tänka sig att i åtagande ligger att du faktiskt har lite svårare att begå brott för att du är upptagen helt enkelt med ett åtagande. Du har åtagit dig att sköta dig och sköta ett jobb eller en utbildning eller vad det än är. Och då liksom hinner du inte hålla på och engagera dig i gängkriminalitet eller vad det kan vara. Så åtagande är en av de här fyra typerna av socialt band. Den tredje vi pratar om här nu kallas delaktighet och liknar på många sätt egentligen åtagandet. Men även om åtagandet också är en frivillig karaktär så är delaktigheten kanske än mer frivillig. Det är man pratar om fritidssysselsättningar där du har någon form av delaktighet. Du upplever att du är en del av någonting. Givetvis kan du uppleva samma sak gällande ditt arbete. Brukar man kanske snarare prata om åtagande, men man kan ju ha ungefär samma relation egentligen till sitt arbete som man har till sin fritidssysselsättning om man nu trivs väldigt bra på sitt jobb. Så delvis flyter de såklart in i varandra. Men det som traditionellt sett är klassiskt brukar anses vara inom ramen för det här begreppet delaktighet. Det är om man till exempel sysslar med idrott eller man är med i en syförening. Det är väldigt många ungdomar som är det. Man är med i en kör, sjunger, man spelar teater, man spelar i fotbollslaget eller vad det än kan vara. Och även där så handlar det ju då om att om du har goda sociala band till föreningar, fotbollsföreningar eller teaterföreningar eller vad det än kan vara, som gör att du känner dig delaktig, då vill du inte begå brott för du vill inte göra gruppen besviken. Då blir det en kontrollteori, den kontrollerar dig genom att du vill inte tappa din roll i den här gruppen. Och därför, för att du känner dig delaktig där helt enkelt. Så olika former av fritidssysselsättningar kan alltså ha en brottsavhållande effekt. Och då brukar man prata om det här begreppet delaktighet. Det sista sista typen av socialt band kallar vi för övertygelse. Och det är en ganska speciellt socialt band, för det är egentligen inget socialt band till, det måste inte vara socialt band till människor på något sätt, utan till normkulturen. Normkulturen kommer jag prata om i många sammanhang, eller normsamhället. En norm, det är ju hur man brukar göra. När jag ställer den frågan, vad är norm, så brukar jag alltid få svara att det är en oskriven regel, och det stämmer till viss del, för att många normer är oskrivna regler, sociala regler och moralregler. Vad är moraliskt rätt och fel och så vidare. Vissa av de här normerna är dock juridiskt bindande normer. Till exempel lagarna är ju juridiskt bindande sådana här normer som talar om för oss hur vi ska vara. Och då brukar man prata om ibland, man kan använda det här begreppet normsamhälle, normkultur på massa olika sätt. Men ett sätt att prata om det är en uppsättning normer. Alltså
den uppsättning spelregler som talar om för oss hur vi ska vara i ett samhälle, som de flesta i ett samhälle delar. Och där är ju då lag en del i det. Vi lever ju i en hyfsat välfungerande demokrati där det är folkets förlängda arm, det vill säga riksdagen som stiftar lag. Och det vi vill, det kommer bli lag. Det är normen. Det normsamhället vill kommer bli lag. Det vill säga det som någon form av majoritet i samhället vill, det kommer bli lag. Om jag har en positiv inställning till normsamhället, till någon form, att jag är en del i normsamhället, jag köper. Ibland pratar man om någonting som kallas för samhällskontrakt. Inom samhällsvetenskapen så brukar man prata om begreppet samhällskontrakt. Så att, okej, jag lever i ett samhälle som tar hand om mig. Om det är tufft, om det är kämpigt, om jag har det tufft och kämpigt. Och för det så får jag betala med min lojalitet gentemot då normsamhället. Och den yttersta liksom, vad ska man säga, den yttersta delen av normsamhället eller normkulturen är ju just lagen, för det är den som reglerar verkligen vad som är juridiskt rätt och fel att göra. Om jag har en positiv inställning till normkulturen, normsamhället, så har jag förhoppningsvis också en positiv inställning till lagen. Och det sociala band som jag då har till lagen eller till norm, till den uppsättning normer som råder i samhället, kan då verka brottsavhållande. Om man vänder på alla de här fyra sakerna egentligen, så kan man säga då att avsaknad av de här är ju då någon form av riskfaktor. Eftersom företeelsen, alltså eftersom om det är så att jag har anknytning till brottsavhållande krafter, åtagande i form av jobb till exempel, jag är delaktig i idrottsföreningar och jag har en positiv inställning till lagen, då är sannolikheten, risken, ganska låg att jag kommer utveckla ett kriminellt beteende. Om jag saknar någon eller flera av de här delarna, då ökar risken, menar man då enligt sociala bandteorin. Så de här tillsammans kan vara brottsavhållande, avsaknaden kan vara en riskfaktor för brottslighet. Ja, hur ska man då tänka kring brottsprevention utifrån de här? Ja, jag tänker mig att det är ganska logiskt egentligen. Det handlar om att skapa ett samhälle som inkluderar människor i, om vi nu tar den här sista delen med någon form av normsamhället, att människor på något sätt kan förstå vad man får av samhället om man ställer upp på samhällets uppsatta spelregler. Den här övertygelsen om att jag ska faktiskt följa lagen för att lagen är bra, för att samhället är gott mot mig, behandlar mig väl. Så olika samhälleliga insatser för att inkludera människor i samhället är väldigt positivt här, tänker jag. Och om man pratar om de här fyra begreppen var för sig, så kan man säga att vad gäller anknytningsbegreppet så handlar det om att man kan inte se till så att människor har föräldrar. Eller ja, det kan man ju göra. Man kan se till så att människor som saknar kanske då biologiska föräldrar får någon annan som tar hand om en, såklart. Det kan samhället bistå med. Men samhället kan också kanske bistå med liksom, ska man säga, stöd och råd till föräldrar. Att våga vara föräldrar, att kunna vara föräldrar, att orka vara föräldrar. Olika former av samhälleliga insatser som möjliggör för familjen att vara stabil och bra, borde ju då gynna de brottsavhållande krafterna inom oss på något sätt. För då kan vi utveckla anknytning till brottsavhållande krafter. Man kan också tänka sig att om man växer upp i en familj med prokriminella värderingar, alltså kriminella värderingar om att kriminalitet är något positivt och fint, behöver samhället gå in kanske och ta en aktiv roll i att bryta upp de där banden, snarare än att skapa starkare band där och skapa nya anknytningar till andra personer som kanske kan komma in och vara brottsavhållande. Där finns det faktiskt en del, det här 2020 när jag spelar in där, det finns en del politiska förslag just nu kring hur man ska göra samhället mer aktivt i att gå in och bryta de här negativa, de här prokriminella värderingarna som finns i vissa familjer. Men det är väl ett sätt att stärka familjen på något sätt, på olika sätt helt enkelt.
Det hjälper också då till det här med övertygelsebiten såklart. Att om du växer upp i en miljö med antikriminella värderingar så ökar förmodligen din egen uppfattning om att lagen är bra. Samhället kan också göra mycket vad gäller åtagandebiten såklart. Vi ska se till att människor har utbildning och jobb. Så alla typer av samhälleliga insatser som handlar om att skapa en välfungerande arbetsmarknad, en välfungerande utbildningspolitik borde ju då enligt sociala bandteorin vara brottsavhållande insatser. Motverka arbetslöshet, se till att människor kommer i arbete eller utbildning. Att förhindra att människor hoppar av skolan, att förhindra skolmisslyckanden på olika sätt. Där börjar kanske insatsen här egentligen. Tidiga insatser med ungdomar som hade kämpigt och tufft i skolan. Tidiga insatser med de som behöver lite extra stöttning som kanske inte får den stöttningen hemifrån i skolan. För att man ska klara det där första steget som vi vet är så viktigt för att sen ta sig vidare till något annat som leder till ett arbete när man är i vuxen ålder. Och hela vägen från liksom skolåldern upp till yrkeslivet så är ju den här typen av åtaganden någonting som är enligt då teorin om sociala band brottsavhållande. Man ska se till från samhällets sida att det finns ett rikt och aktivt föreningsliv. Att det finns i, kanske framförallt, eller jag ska inte säga framförallt, men man ska inte glömma bort vissa delar av Sverige som man kanske har gjort ibland. Ibland pratar man om vad är problemen i de utsatta, socialt utsatta områdena. Ja, ett problem som lyfts fram det är att det ofta är en bristande föreningsverksamhet i de här områdena. Man har ganska låg grad av liksom anslutning till olika föreningar. Vilket kan skapa då en känsla av utanförskap och att man inte känner sig integrerad i samhället för att man inte är involverad i den här typen av delaktighetsskapande aktiviteter. Så att se till att uppmuntra och stötta olika former av föreningsverksamhet borde vara en brottsavhållande insats. Det var det. Det var det jag tänkte säga om teorin om sociala band. Teorin om sociala band är en kontrollteori för den handlar om att kontrollera vårt beteende på olika sätt. Jag kommer, som jag har sagt, vid flera tillfällen komma tillbaka till teorin om sociala band för att teorin om sociala band är en inkluderande tanke. De åtgärder som man kan sätta in som brottsprevention utifrån teorin om sociala band handlar väldigt mycket om att inkludera människor i samhället. Och när vi pratar om de sociologiska teorierna så kommer vi märka att väldigt mycket av problemen som finns kopplat till samhälleliga faktorer bakom brottslighet handlar just om ett utanförskap. En känsla av att inte vara inkluderad. En känsla av att inte vara en del av normsamhället. Och de risker som det medför i form av, jag menar, att man är inte beredd att ta ansvar för det samhälle som man inte tycker själv tar, eller som man inte tycker tar ansvar för en själv på något sätt. Yes. Bra.